25.04, du har funktionen, skriver vi här, f av x är lika med 3x, det vill säga 0,6 upphöjt till x. Du vill bestämma derivatans värde på derivatans värde då x är lika med 1. Så ska vi titta att x är lika med 1. Men saknar deriveringsregler till funktionen. Så vi skulle beräkna A. Beräkna f av 1,01. Så får vi 3 multiplicerar med 1,01. Multiplicerar 0,6 och höjt till 1,01. Så vad får vi då? Vi får 3 multiplicerar med 1,01. Multiplicerar med 0,6 och höjt till 1,01. Så får vi ungefär 1,808737687. Jag skriver allt. Okej, B. Där vi en annan penna så att vi blir inte förvirrade eller blanda ihop dem. Beräkna 5. F, inte 5. 0,99. Så har vi 3 multiplicerar med 0,99. Multiplicerar 0,6 och får till 0,99. Så vad får jag då? Så 3 multiplicerar med 0,99. Multiplicerar 0,6 upphöjt till 0,99. Så får jag 1,79126202. C. Nu skulle vi räkna f' av 1 genom att använda den först. Så 1, jag skriver allting. Så det här är med 1,79112602. Dividerat med 2 multiplicerar med 0, eller två gånger igen. Okej, det får vi väl använda. 1,01 subtraherar 0,99. Så då har vi 1,808 73687. Kan göra på det här sättet, ja. Så sen så trehärer jag dem med. Shift säger jag. Och sen skriver jag ans därför den sista som jag hade är redan där. Så stänger jag det också. Det går bra. Sen dividerar vi dem med. Så öppnar jag. 1,01. Så trehärer med 0,99 eller 0,02 egentligen. Så fick jag 0,99. Hur många decimaler jag vill ha? Det vet inte jag. Okej, då tar vi 2 decimaler då. 0,88. Eller 881. Nu ska vi räkna Dino då. Skulle ha, vad säger de? Skulle räkna f'4, så har vi f'4, då får vi den första då, 4,01 då, så har vi 3 multiplicerar med 4,01, så det är 0,6, här är det 1,01 därför vi har x som är 1, men just nu vi har 4, då får vi till 4,01. Subtraherar med 3 multiplicerar med 3,99. Varför det? Därför måste vi ta bort 0,01 från
4 så blir det 3,99 multiplicerat med 6 upphöjt till 3,99 dividerat med. Det är hela tiden så här. Att om ni tar bort hela tiden 4,01 subtraherar man med 3,99 så får ni hela tiden 0,0. Att två gånger h egentligen den där. Så, jag ska bara ta bort allt den här. Två gånger h. Så det blir 0,02 heter det. Så om ni vill ha, om jag visar min skärm igen, så har jag öppnar jag 3 multiplicerar med 4,01 multiplicerar med 0,6 upphöjt till 4,01 subtraherar med. Och jag måste öppna en till. Så, öppna en till där. Så. Så 3 multiplicerar med 3,99 multiplicerar med 6, 0,6. Åh, 0,6 upphöjt till 3,99. Sen stänger jag det igen, dividerar med 0,02. Så får jag 281,0,6, 3, subtraherar med 3,99. Okej, 281,09. 1 fick jag. Jag gör två fel. För det första, jag ska visa till er här att jag har gjort fel där. Det ska vara 0,6. Och den andra här, jag har skrivit 0,01. 1,01 där, det ska vara 4,01. A precis. Det första ska vara 4,01, inte 1,01. Jag hoppas att jag får det. Okej. Nu får jag negativ 0,41 skriver jag. Så det här är fel. Det är lätt att det blir fel. Om ni vill så kontrollerar ni hela tiden. 0,41 och det är negativ. Så det är jättebra att kontrollera. Så ser ni så här. Shift 4 så får ni den igen. X. Så skriver ni funktion. 3x multiplicerar med 0,6 upphöjt till x. Och sen kammatecken. Den kammatecken där. Inte punkttecken. Kammatecken under kosin eller ovanpå del. Så skriver ni 4 där. Så ni ser att det är jättenära den som vi fick. Vi fick 1, 2, 3, 4, 5 rätt decimaler där. Egentligen. Så kontrollera med mina räknare också om ni har gjort rätt eller inte.